vad fint! Men han provat lite läppstift där på Santi. Vad fin! Ja, inte på fingrarna. Oj, kolla. Åh nej! Hur gör man med den? På kinden så. Så här ja. Så brukar man göra med den. Och den då? Det är samma med den. Den får du också göra. Oh, wow. Och den också så. Boy, boy. Kolla här då. Den här vet du. Vad ska man ha den? Nej, inte där. Det ska man ha där. Ska vi öppna den? Ska vi prova den? Är du med? Vad tycker du? Är det fint? Inte röra. Ska du ha mer? Nej. Åh, no. Bobby. Åh, nej. Vad gjorde du? Åh, no. Det var inte dugg fint. Hur tänkte du nu? Nej, du tänkte inte nu alls. Ja, man har den på tån, tror du? Man måste prova, va? Den här då? Vet du vad det här är för något? Vet du om man ska ha den? I håret. Vart är håret? Kan du säga håret? Ja. De också. Vi är! Vi ska till Fantasilandia! Och alla karuseller! Mamma, mamma, jag vill åka! Jag vill åka den där med flöken. Ska du åka den? Aha, okej. Okay. Ja, det gör vi. Ska det bli spännande att gå på nyhetsfält? Ja. Vi ska på Fantasilandia! Du skulle inte åka en enda karusell. Jag kan åka alla med samtidigt. Vi har knappt hit och du bara, den ska jag åka. Den ska jag in i. Wee! Kolla på Victor. Wow, Victor bara, aj! Den är lite snabbare han. Victor! Bobby! Oj, kolla vad kaxig han är. Lite ut på Fantasilandia så ser det så himla, så är det så himla fint här inne. Verkligen genomtänkt och... Det är nog en bra dag innan vi ska gå till cirkus. Ska du åka Tobbe? Så det ligger, alltså det är så jäkla nice att bara ha ett nöjesfält i bara en 10 minuters promenad från oss. Får vi se hur många kommer här nu då i den här lilla typ flumriden för er som har varit på Liseberg. Superläskigt. Ja, det gör den. Tobbe och jag vågar inte åka så vi står här och hänger. Så att jag tror nästan är en liten våghals. Det är också bevis när man är pappa eller mamma när det gäller det. Han har ju en pappa som inte vågar åka så mycket. Nu ska vi se, nu åker de över berget här. Åh no, hur ska det gå? Wee! Oj, oj, oj! Wee! Vad lite läskigt! Var det läskigt, Nayeli? Ja, men det kommer inte läskigt en båt. I go anywhere with you, 'cause you fill my mind, oh you fill my mind. We could build a dream, start up something new.
Close my eyes, not pretend at all. I don't wanna start. Every day looking out and dark. Här är bara alla fegisar och småttingar här. I got it all figured out. Trust me. I got it all figured out. Tell me your secrets and I. Meanwhile. Var det kul? Nej, okej. Tyckte du det var kul? Jag vågade till och med åka de här. Vad heter de? Jag vågade till och med åka de här, vad heter de? Typ som slänggungorna. Slänggungorna. Aldrig vågat till. Det var inte så läskigt. Nöjesfält är inte din kopp till. Nöjesfält är inte din kopp till. Nu, vi har varit och käkat pizza. Har ni hem och käkat pizza? Tjejerna är på cirkus, vi ska hämta dem nu. Eller hur? Vad ska vi göra sen nu? Ska vi hämta tjejerna? Vad säger Mario? Mimi, Mario! Här går de. Ja, gå in och hämta tjejerna då. Vad är de? Vad är tjejerna? Ja, du får göra också. Kan du göra som Melanie och Naelia och Santi? Du får titta. Gör så då. Titta på tjejerna. Vad gör tjejerna? Oj. Hej pappi. Hej Santi. Ja, akta dig. Är det kul? Ja. Kul med cirkus. Jag är dock som high five från den där. Jag såg det. Han gjorde det. Han var bäst. Sen så bara high five. Så gjorde vi så här. Ja, jag såg det. Sen vill han ha en high five för det. Oj, oj, oj.
Åh, du kan också göra. Åh, vilka trick du har. Kommer du somna gott nu idag? Och vakna med träningsverk i hela kroppen. Vad heter de där nu igen, de där gardinerna? Dela. Just det. På spanska då. Mm, okay. Var det de goda pizzorna som pappa valde? Ja, nu är till och med paprika. Men... paprika och pepperoni. Salami och parmesan. Tack och hej, leverpastej! Tack för att ni tittade! Kommer ner! Tumman upp, inte tumman ner! Hej då! Ska inte tumman ner! Hej då! Pappa, hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Ska vi säga hej då? Ciao! Får vinka då? Ciao!